Ja, välkomna! Det här är alltså den första föreläsningen i kursen databasteknik. Och jag heter Thomas Padoma Corti, kommer att vara lärare den. Det som står sen efter namnet här, det är förstås inte kursens hemsida utan min hemsida. Så därifrån kan man klicka sig vidare till kurshemsidan. För att allt materialet finns på webben där. Jag har inte lagt i Blackboard. Däremot finns det en länk in i Blackboard som kan klicka in vidare. Och det vi ska göra idag är att jag ska säga hej hej till er. Och så ska vi prata om kursen. Vi ska sen komma in på databaser. Vad är databaser för någonting? Varför ska vi lära oss om databaser? Och hur funkar det? I alla fall lite grann för att sen så är det förstås så att resten av kursen handlar ganska mycket just om hur med databaser. Och avbryt mig gärna om det är någonting som ni inte uppfattar eller jag börjar prata för något eller någonting. Om det där räcker som hej hej. Jo, jag ska säga en sak till apropå hej hej. Vi har en övningsassistent också som heter Fabian. Han kommer att ha hand om labbtillfällena och hjälpa er där. Vi kommer att lämna in en del i alla fall av inlämningsuppgifterna till honom. Ja. Kursen är upplagd som många andra kurser. Vi har en serie föreläsningar och sen har vi en serie uppgifter som vi ska lösa och lämna in. Och de uppgifterna kan man göra på labbtiden, men förmodligen behöver man sitta ganska mycket själv också. Eller i grupp, det är också möjligt. Sen efter jul så blir det en tenta på teoridelen. Och gamla tentor finns förstås på kurssidan så ni kan titta på dem. När det gäller kurslitteratur så ser kursboken ut så här. Och delar av den finns på webben också, men inte alltihopa. Övrigt material som inlämningsuppgifterna och övningsuppgifter och sånt, ja, det är kurshemsidan. Sen har vi deadlines på inlämningsuppgiften också. Och den första uppgiften är redan nu på fredag. Jag vet inte hur många var det som fick mejlet som jag skickade ut. Ganska många har fått i alla fall. Där skrev jag lite om inlämningsuppgiften. Och orsaken till att vi har deadlines, så dels så är det att förstås alla ska hänga med i någon sorts tempo i kursen här så att man inte kommer efter. Och även så att vi kan ha en gemensam genomgång. Och en sak till som jag skrev i mejlet, det var att de här kamerorna här, vi kommer att filma åtminstone en del av föreläsningen. Tanken är då att kamerorna ska filma mig och inte er, så ni behöver inte oroa er så mycket. Vi filmar utan ja, frågor om kursen nu innan vi kommer in på databasen. Allting klart. Bra. Ja, vad är då databaser för något? Ja, vi ska börja med lite terminologi här. Några termer som man behöver när man har en databas. Och den första är data. Ja, vad är data för något? Vad är data för något? Ja, jag skulle nog säga att information är... Det beror det förstås på exakt hur man definierar. Det finns olika sätt att definiera sådana termer som vanligt. Så det är inte säkert att just mina definitioner, som jag lärde mig i data, det enda rätta. Men om man vill skilja på data och information, vad är det för skillnad på dem? Information är tolka data. Ja, så kan man säga. Att 9 är data, men säg att ute just nu så är det plus 9 grader. Då är det information. Och ibland så talar man om kunskap också. Det var mer populärt lite tidigare. Kunskapsbaserade system, då handlar det också om
inte bara information utan även regler och liknande för hur man ska göra saker, dra slutsatser och så vidare. Och sen har vi förstås databas. Och vad är då en databas? Ja, den enklaste saken är att det är en samling data. Förstås. Men sen brukar man, i alla fall när man pratar om databaser i samband med sådana här kurser och så, lägga på lite mera krav. Vilken samling data som helst räknas inte som en databas. Om jag hittar en tidning på marken, ja det är ju en samling data om man tittar på texten i den. Men är det en databas? Nej, förmodligen inte. Så vi lägger på lite villkor. Vi säger att datan ska höra ihop. Det ska inte vara, säg till exempel internet och hela webben. Ja, den är ju en samling data. Men att kalla det för en databas blir inte så bra för att det är helt olika data som inte är relaterade till det. Man brukar också säga att datat modellerar en del av världen. Datat modellerar en del av världen. Ungefär som att om jag bygger en modell av en båt så modellerar ju den modellen båten, den beskriver hur båten ser ut. Datat i databasen modellerar en bit av världen. Det kan vara ett företag eller en organisation eller just nu pågående telefonsamtal i en telefonväxel eller något. Sen lägger vi på att databasens data ska vara persistent. Och det är ett ord som på engelska, persistent, betyder ungefär envis. Och med det menar vi att ja, när vi stänger av datorn, om vi har datat på en dator, så ska inte datat försvinna. Så skriver man ett litet program som har data i några variabler så blir inte det en databas. För att datat ska finnas kvar. Vilket normalt betyder att man sparar det på disk istället för primärminnet. Ett annat sånt här ord, datat i databasen ska vara konsistent. Engelskans consistent, eller logiskt koherent kan man säga också. Det betyder att det ska inte ha några inre motsägelser. Om det står i databasen på ett ställe att min lön är 20 000 så ska det inte stå på ett annat ställe att min lön är 30 000. Nu är det förstås inte så att databasen slutar att vara en databas om man får en motsägelse i det, men det här är en tanke på vad vi vill ha i databasen. Vi vill att den ska vara fri från motsägelse. Ytterligare en sak, nu i den här kursen i alla fall, så är det att datat hanteras med datorer. Eller med en dator. Man kan ju ha ett kortregister eller en perm eller någonting och funkar utmärkt som databas i en del fall. Har man stora datamängder och vill göra avancerade sökningar, ja, då är det förstås dator det handlar om. Och den sista punkten. Databasen har ett explicit schema. Vad då explicit schema? Ett schema beskriver datat. Vad det är för någonting vi har i databasen. Om det till exempel är tabeller man jobbar med, som vi kommer att jobba mycket med i den här kursen då, så ska det finnas en beskrivning av vad det är för tabeller, vad de heter, vad de har för kolumner, vad man kan stoppa in i de där kolumnerna. Och det där ska finnas explicit. Det ska inte vara så att man måste titta igenom programkod i ett program för att gissa sig till utifrån vad programmet gör, vad datat betyder. Det ska finnas skrivet på något vis, lagrat, kanske i själva databasen eller på något annat vis, att ja, vad de olika sakerna betyder och formatet på dem. Okej. Det är en databas.
jag skrev att datat hanteras med dator. Och då har vi en term databashanterare. Eller databashanteringssystem. Och på engelska säger man Database Management System, DBMS. Och det där är då det program, och det kan vara ganska stora och komplicerade hela system och program som hanterar datat. Och är det någon som kan någon databashanterare? Pengromin. Den känner inte jag till. Hur står det? FLAME. Och sen Robin. Med stor där. Nej. Lite där. Var kommer den ifrån? Det är bara en databashanterare. Okej. Okay. Någon som kan någon annan som jag också kan? MySQL. Ja, MySQL är ju en välkänd. Och någon nämnde något annat? MSSQL. Just det. Kallas ofta bara SQL, men egentligen så heter det då Microsoft SQL Server. Som är Microsofts stora databashanterare, kan vi kalla det för. Stora mängder data. Microsoft har en databashanterare till, kan det vara den inte? Access. Access, ja, precis. Tänkt för lite mindre databas, kan man säga. Och ytterligare några är Oracle, som är också en sån här stor databashanterare. Vi har PostgreSQL. Vi har, skriver upp här, Mimer. Inte för att den är en sån här jättestor databashanterare, eller alltså väldigt spridd som MySQL och SQL Server och sånt, utan mer för att just den kommer vi använda i den här kursen. Och vi kommer även att titta lite på Access. Och lite MySQL. Ja, det finns massor med olika databashanterare, men det där är några av dem mest spridda system. Utom Flame Robin, som jag inte tror är så väldigt spridd. Men jag ska slå upp vad det är för någonting, så får vi se. Ibland så talar man om databassystem, som då ska vara själva databasen plus databashanteringssystemet. Men nu har vi lite språkförbistring ibland, så att termer kan betyda olika saker. Ungefär som data och information kan betyda olika saker, så kan databassystem också betyda olika saker. Och även databas betyder ibland andra saker. Till exempel, man säger att MySQL är en databas. Ja, då stämmer det ju inte med vad vi skrev här, för MySQL är ju inte en samling data, utan det är databashanterare. Men det är ganska vanligt att man kallar databashanterare för databas. Okej. Ja, hur långt har vi kommit då? Hej, hej har vi sagt. Kursen har vi pratat om, och vad får man väl säga att vi har gått igenom. Så att nästa steg är varför. Vad ska vi hålla på med databashanterare för? Och då kommer någon sorts försäljningspresentation här. Att jag ska försöka berätta för er varför databashanterare är så bra. Och om det inte är några frågor, så suddar jag ut det här på tavlan. Okej. Om jag kommer ihåg det, så ska jag snabbspola sen på filmen just den här biten. Varför databasen? Och om jag ska kunna berätta om fördelarna med databashanterare och databasteknik, då måste man kanske börja med att fundera på vad alternativet är. Om vi inte använder MySQL eller vad det är, vad använder vi då istället?
möjligheten förstås papper. Vi tänker oss att det ska gå på dator. Man kan tänka sig Excel, alltså sådana här kalkylark, används ofta för att lagra och hantera data, men har ganska begränsad funktionalitet. Man kan inte göra riktigt lika mycket i SQL som man vill göra med sina data. Så att det jag kommer att jämföra med här, det är alternativet att skriva egna program. Skriva program plus att lagra data själv då på filer. Programmet på något vis läser in data från användaren, sparar det på fil så att det finns där, och ska man sen, om det nu ska vara persistent och man vill jobba vidare med det nästa dag, då får man läsa in det från fil. Så vad gör då att det är bättre att använda en databashanterare? Ja, då har vi några sådana här reklamord här. Enkelt. Kraftfullt. Flexibelt. Och jag ska försöka förklara nu vad jag menar med de där termerna. Inte bara att det är reklam som inte betyder något. Enkelt. Ja. Om man nu ska, låt oss säga, det är bra, kundregister till vårt företag eller något. Och så ska vi göra det med hjälp av program och filer. Nu har ni inte haft era programmeringskurser och projektkurser och sånt, så att det kan vara lite svårt att bedöma hur mycket jobb det är. Men säg att vi vill göra enklast möjliga program så man kan skriva in kunder med nummer och namn och adress. Man vill kunna söka på dem. Man vill kunna ändra och ta bort kunden. Och vad man kommer att behöva i, säg, ett språk som C, som många av er kommer att läsa nästa kurs. Säg att det är ett par tusen rader du går till. Det är ett ganska litet program jämfört med många andra. Det tar ju ändå en del tid att göra det. Vi tänker oss att det spårar kundregister på en fil och läser in det på nytt. Och så, som alternativ, så tar vi vår databashanterare och ser hur enkelt det är. Ja, vi sätter oss och så skriver vi create table. Och så ska vi kalla den för något, kunder till exempel. Och så säger vi att varje kund ska ha ett nummer som är ett heltal. Ska ha ett namn som är 50 stycken bokstäver eller mindre och sånt. Långa alfabet. Och en adress. Som också kan vara 50. Så skriver jag. Och då är jag klar. Jag har gjort en tabell som sen när man stoppar in data i den ser ut så här någonting. Nummer, namn, adress. Vi kan ha nummer 7, Olle, som bor på vägen 3. Vi kan ha nummer 2, Anna, som bor på stigen 9 och så vidare. Ja, jag ljuger förstås lite när jag säger att allting är klart här. För att om man ska nöja sig, om man bara skriver det här, då har vi tabellen. Och sen får vi sitta och skriva sådana här kommandon som liknande det här, men de heter insert och så. För att stoppa in data, och man kommer att skriva kommandon som select för att söka i databasen. Och det där vill man kanske inte göra då med sitt kundregister, utan vi måste skriva någon form av användargränssnitt runt omkring. Men biten just att lagra data, att ha den här tabellen persistent på disk, det behöver man inte göra mer än sådär för. Vi ska ta ett par termer till här.
Det här, det är förstås datat i databasen. Och vi kallade ju tabellen för kunder. Så det faktum att det finns en tabell som heter kunder med tre kolumner med heltal, textlängd och textlängd. Ja, det där är då databasens schema. Och schemat beskriver vilka data man kan ha. Det går till exempel inte att lägga in en person med numret Kalle. Jag har skrivit att nummer är inte ju. Vi har ingen kolumn för telefonnummer, för det kan vi inte stoppa i. Det schemat säger att ja, telefonnummer finns inte. Så schemat bestämmer vilka data som går att stoppa in i databasen. Sen finns det egentligen ingenting som säger att schemat måste vara i form av en tabell. Utan det skulle gå att ha till exempel en samling objekt, om ni har hört om objektorientering. Eller man skulle kunna ha listor av något slag som inte är tabeller. Så då inför vi ytterligare termer som jag kallar för datamodell. Som bestämmer, eller beskriver, hur scheman ser ut i den här databasen. Och datamodellen här, det är att, ja, vi jobbar med tabeller, rader och kolumner. Och just den här tabellmodellen, den kallar vi för relationsmodellen. Lika med tabellmodellen, säg inte tabellmodellen för då kommer alla barn att använda och skratta åt det. Relationsmodellen är vad det heter, när datat lagras som tabell. Och sen får jag väl säga igen då, språkförbistring, det är lite olika hur det här ordet datamodell används. Ibland så använder man ordet datamodell i betydelsen schema. Den modellerar världen, och då har jag en datamodell. Men nu så tänker vi oss då, datamodell, ja, det är det som bestämmer hur schemat får se ut. Alltså ett exempel på en datamodell, relation. Ja, som jag sa, det här är datadelen av datan också. Vi behöver en programdel. För när man jobbar med data så, ja, man har en samling data och sen har man ett program som jobbar med data. Och hur ser då programmet ut? Ja, vi pratar om att göra ett användargränssnitt runt omkring, men om vi tittar på själva sökdelen, stoppa in och sök i data. Ja, då kan man skriva till exempel så här, select namn, komma, adress from kunder where nummer är lika med 17. Och det där, en sån där sökning i databasen, det är vad vi kallar för en fråga, eller på engelska query. Vi kommer att lära oss mycket mer om select-frågor sen, men tanken är att man skriver select som betyder för att välja ut namn och adress, eller det är kolumnerna namn och adress, från tabellen kunder, där numret här är lika med 17. Bara som ett exempel. Och vad händer då när man skriver in det här i databashanteraren? Jo, man får förstås ett svar. Man får fram den eller de rader i tabellen med namn och adress, för det var de vi ville ha, där numret var 17. Då kanske det var Stina på Torgets 3.
nu har jag inte sagt det, men förstås är det så att de här kommandona vi har skrivit, de är i språket SQL, som står för Structured Query Language. Det är alltså ett frågespråk kan man säga, eller kommandospråk för databaser. För att både definiera data, alltså skapa ett schema, och att söka i data. Man brukar prata om DDL och DML. Datadefinitionsspråk, Data Definition Language, och Data Manipulation Language. Och SQL innehåller då både en datadefinitionsdel och en datamanipuleringsdel. Okej? Och det jag ville visa med det här är att det är enklare att få igång den här databasen, att skapa tabeller och söka i den, än det ganska mycket jobb som man skulle behöva om man skrev i C eller C++ eller Java eller C-sharp eller något annat vanligt programmeringsspråk och själv lagrade data på disk. Mindre jobb helt enkelt. Nästa punkt då, kraftfullt. Och vad menar jag med kraftfullt? Jo, då är tanken då att med kraftfullt att det ska vara enkelt att göra även ganska komplicerade saker. Att söka rätt på kund nummer 17 och få fram namn och adress på den kunden, ja, det tycker man kanske, det är inte så komplicerat. Det är i och för sig lite komplicerat om man börjar tänka på hur mycket programkod som skulle gå åt i ett C eller Java-program för att göra. Men det känns inte så komplicerat. Men säg att man vill göra något annat. Säg att vi vill ha fram alla personer med namn som börjar på S. Och så vill vi sortera dem efter adressen. Du fram Sten på Adamstigen och sen Kurt på Bertilstigen och så vidare. Ja, det kan vi också göra. Och då ska jag sudda lite grann här så att jag får plats att skriva flera frågor. Vi ville skriva en fråga som tar fram alla personer med namn som börjar på S och sen sorterar resultatet efter adress. Då skriver jag select stjärna och det betyder alla kolumner. From kunder where namn, och sen ska jag inte skriva lika mer utan jag ska skriva like s procent. Och då är det förstås så att like gör en sån här mönstermatchning och procent betyder ja, godtyckligt många tecken vilka som helst. Så det här ger då de som börjar på s. Och sen skulle vi sortera efter adressen, då skriver jag bara order by adress. Eller så kan man göra mycket mer avancerade saker. Jag kanske vill ha fram vilken adress bor de flest kunder på. Eller vad är det vanligaste namnet för de kunder som bor på den adress där det finns flest kunder. Eller ytterligare sådana saker. Kan man skriva, då blir det förstås lite mer komplicerade SQL-frågor. Men går att göra. Det är mycket enklare än vad man skulle göra det i Java-kod, i en lista i programmet. Så jag ska då försöka visa att ja, det är kraftfullt. Det går att göra ganska avancerade saker, förhållandevis enkelt. Sen då, flexibilitet. Vad menar jag med det? Jo,
Det går ganska enkelt att ändra på saker. Om jag hade gjort ett program och sen sparat på en fil. Om jag inte har ansträngt mig väldigt mycket för att göra det där möjligt att ändra. Så kommer det förmodligen vara så att det blir väldigt krångligt att ändra någonting. Vill jag lägga in en kolumn telefonnummer i mitt program. Ja, till att börja med så måste jag skriva om programmet. Och nu stämmer inte formatet på filen, för där finns det ju inget telefonnummerfält för varje kund. Så då kommer jag bli tvungen att skriva ett program till som konverterar filen. Och det där kan vi då i databashanteraren göra ganska enkelt. Säg att jag ger det här kommandot. Alter table kunder. Add telefon char 10. Ja, nu har jag lagt till telefonkolumnen. Och det är allt man behöver göra. För att om jag nu vill söka på telefonnummer och lägga in telefonen, då, man skriver ju i sina SQL-frågor, i sina SQL-kommandon vilka kolumner man jobbar med. Och databashanteraren kommer automatiskt att sköta eventuella konverteringar av tabellen som kommer att behövas. Det där brukar vi kalla logiskt dataoberoende. Det vill säga, det går att ändra vilka data man har i databasen utan att jag måste göra om en massa andra saker. Utan att jag måste göra om mina frågor och mina program. Sen kan det hända andra saker som man behöver göra med sina data. Säg att vårt företag eller vad det nu går väldigt bra. Vi får massor med kunder. Och efter ett tag så börjar det gå långsamt att köra sådana här frågor. Att söka efter kunder med namn som börjar på S. Ja, vi har miljoner kunder och då måste du leta igenom alla de där miljonerna kunder för att hitta dem som börjar på S. Så vi vill snabba upp det här. Vi vill att det ska gå fortare. Det ska gå snabbt att hitta personer med namn. Eller baserat på vilka namn de har. Ja, i fallet program plus filer så är det väldigt mycket jobb. Jag måste ändra datastrukturerna helt och hållet och skriva om programmet helt och hållet så att vi jobbar med de här nya datastrukturerna som är snabbare. Men i databasen är det förstås jättelätt. Jag skriver create index. Och så kallar jag det någonting kundnamn till exempel. Eller kurt kan jag kalla det också, jag ska bara vara namn. On kunder namn. Och vad databasen gör då, det är att den skapar, eller vad databasen gör, jag ska få säga, vad databashanteraren gör. Det är ju databashanteraren som gör det. Vad databashanteraren gör, det är att den skapar ett index. Och ett index är en speciell sorts datastruktur, alltså saker som vi har lagrat någonstans i datorn, som gör att det går snabbt att hitta saker i tabellen. Ungefär som indexet eller registret bak i boken. Och nästa gång jag skriver den här frågan, ja, plötsligt går det jättefort. För att nu kan databashanteraren automatiskt använda det här indexet. Och jag behöver inte ändra min fråga och skriva om liksom use index eller något sånt där. Utan det går automatiskt. Databashanteraren är så smart att den klarar det. Och det där brukar vi kalla för fysisk dataoberoende. Det vill säga, jag kan ändra de fysiska lagringsstrukturerna. Hur data lagras internt i databasen. Jag har ju inte ändrat någonting som egentligen syns utåt. Så logiken i databasen är samma. Det är fortfarande nummer, namn, adress och numera telefonnummer. Men internt så finns det här indexet som gör att frågorna går plötsligt fortare. Okej? Okay. Enkelt, kraftfullt och flexibelt.
Det är huvudpunkten här för att man vill använda datorprocessering. Sen finns det ytterligare en del fördelar som man får så att säga på köpet. Jag tar och suddar ut de här. Ja, det jag skrev där var att man kan möta olika användares behov. Och det betyder, ja, dels en sak som det betyder är att eftersom databashanterare typiskt är stora och komplicerade system så finns det ofta flera olika sätt att jobba med sina data. Om man är en van användare då kanske man skriver SQL-frågor. Är man en mindre van användare vid databaser, då kanske det finns något enkelt grafiskt gränssnitt man kan jobba med, som finns färdigt då i databashanteraren. Så att olika användare har behov av att göra olika saker med databaser, och då kan man låta dem göra det också. Sen finns det något som heter vyer. Jag kan skriva create view, och så ska jag kalla den för någonting, låt oss säga, kundantal. Och så skriver jag as select count stjärna från kunder where telefon is not no. Vad är det där? Jo, då har jag gjort en vy. En view på engelska. Som består av, ja, egentligen är den här SQL-frågan. Så det är count stjärna. Räkna, ja, rader betyder stjärnan. Från kunder där telefonnumret inte är null. Alltså de kunder som har telefonnummer. Vad det här kommer att göra är att, ja, plötsligt dyker upp någonting som ser ut att vara en tabell. Och jag måste skriva dit det här också, as antalet. Där vi ser hur många kunder i databasen som har ett telefonnummer inlagt. Och vad har vi för nytta av det där? Jo, säg att det är någon som är ansvarig för att anställa telemarketingfolk på företaget. Hur många kunder har du som ska ringa till? Ja, den personen behöver kanske bara veta just det här ämnet om databasen. Just antalet kunder med telefonnummer. Och då skapar vi en vy och den personens vy av databasen. Och den personen ser databasen. Ja, det är just den här tabellen som inte är någon riktig tabell egentligen. Utan den baseras på den här riktiga tabellen av kunder. Och då har vi alltså mött den användarens behov med hjälp av en vy. En annan sak som man har nytta av, det är säkerhet. Om jag gör ett program och sen har en fil. Ja, om jag inte anstränger mig väldigt mycket att bygga upp saker här med login i mitt program och sådana saker. Så är det förmodligen så att, ja, alla som kan köra programmet har läs- och skrivrättigheter på hela filen. De kan öppna filen i en textredigerare i WordPad eller något sånt där. Och sen ändra hur de vill. Kanske inte av elakhet utan förmodligen, vilket är vanligare, av klantighet. Men i databasen, eller i databashanteraren, finns det
ofta i alla fall, möjlighet att definiera användare. Så man får logga in ungefär som på vanliga datorer och Windows och Unix. Och man kan definiera, man kan ange precis vem som får göra vad i databasen. Så att man får bättre säkerhet. Ytterligare en sak är... Nu skriver jag säkerhet en gång till här. Den första säkerheten var skydd mot personer som gör dumma saker. Den där andra säkerheten, det är skydd mot olyckshändelser av olika slag. Säg till exempel att strömmen går. Ja, då vill vi förstås inte att när datorn kommer igång igen efteråt att vi ska ha tappat bort våra databas. Men den risken kan man ha. Säg att vi har gjort ett program som jobbar med en fil. Och när man börjar jobba med programmet så läser man in hela filen i minnet. Alla sina miljoner kunder, det får förmodligen plats. Och sen jobbar man med det. Och sen går strömmen innan vi har hunnit spara. Och vad händer då med de ändringar man har gjort? Ja, de är borta. Det skyddar databashanteraren ofta mot att den ser till att saker sparas ordentligt på disk. Eller säger en ännu värre sak att jag har suttit och jobbat, lagt in ändringar i mitt program och så sparar jag. Och sen precis medan jag håller på att spara, då går strömmen. Och när sen systemet kommer igång igen så har jag visserligen en fil med kunder. Men halva filen är gamla versionen och andra halvan är nya versionen. Jag vet inte riktigt var någonstans gränsen går mellan nya och gamla. Plötsligt så har jag inte koll på mitt kundregister längre. Jag har blivit av med det. Ja, det skyddar databashanteraren. Det finns väldigt avancerade algoritmer och saker i databashanteraren som ser till att skydda mot sådana saker. Nu går det förstås att göra det också i ens vanliga program. För trots allt, databashanteraren är ju ett program. Men det är bara det att det orkar man förmodligen inte sitta och göra. Det är ganska många års arbete bland bakom en typisk databashanterare. Och ganska många års tester också. De här databashanterarna som jag skrev upp förut, Oracle och de har ju funnits i årtionden en del av. Och är väldigt noga testade så att det faktiskt funkar och blir rätt om strömmen går. Det är inte så lätt att få till själv. Ja, ytterligare en typ av säkerhet som man skulle kunna nämna det är om man har flera samtidiga användare som jobbar med databasen. Att se till att deras ändringar inte skriver över varandra. Att jag gör en ändring och sen innan jag hunnit spara så är det någon annan som skriver in en ändring och sen sparar jag min ändring och skriver över den andra användarens ändring. Det är sånt som är väldigt lätt att hända om man skriver programmet själv. Men finns stöd i databashanteraren för att göra det. Så nu ska vi då ta rast, men jag hoppas ni har fått lite känsla för att databasen är bra. Okej? 15 minuters rast. Thank you.